Gwen Stefani och Gavin Rossdale säljer sitt gemensamma lyxhus efter otrohetsskandalen och skilsmässan. Hemmet har bland annat sju sovrum, tio badrum, en tennisplan och pool. För barnen finns en egen lekplats och dessutom ingår ett separat gästhus. Fastigheten har ett eftertraktat läge med utsikt över Los Angeles. Och Prislappen ja, den landar på nästan 313 miljoner svenska kronor. Det var förra året som Gavin Rossdale anklagades för att ha varit otrogen med familjens barnflicka. Han och sångerskan Gwen Stefani har sedan länge flyttat isär men tar nu alltså nästa steg i skilsmässan. Paret har varit gifta i 13 år och har tre gemensamma barn.